Det går ut på då att korridorer möter varandra. Och det hela slutar ju i en enda stor sopfinal efter 2 veckors spelande, där de 2 sämsta lagen möts och man förkommer heller skit över de 2 förnedringslagen, de 2 sämsta lagen. Och skit ska skit ha på något sätt. Det är skitkul, vi var nära förra året att åka i den här sopfinalen. Som vinner när det arrangerar nästa år liksom, och vinner platt-tv, så att det är mycket som står på spel här. Och äran såklart, om något. Från föräldrarna, så att man är väl ganska sugen på att göra saker som, ja, risktagande saker helt enkelt. Vilket jag i sin, ja, det är skitkul, vi var nära förra året att åka i den här sopfinalen. Men som tur väl var så släppte vi det problemet. Men det var ju jävligt roligt samtidigt att man liksom, man var så pass nära och spelade den där förnedringsmatchen. Så det är kul, man gör det till en rolig grej på något sätt, helt enkelt, när man står där.
och spela matchen. Jag tror man är inställd på att det är inte så farligt. Man är lite god, full och så. Så ska nog ordna sig. Engagemang, alltså till att alltså, ha tagit hela drömbollsspelet. Alla dyker upp, alla är punktliga, alla ställer upp för laget. Alltså i ett annat sammanhang så hade man ju bara typ, ja men visst klart vi ska spela drömboll och ha en turnering, men som hade liksom runnit ut i sanden. Men här är det verkligen som liksom att alla ställer upp, alla finns där, alla stöttar liksom sin korridor. Det blir liksom en laganda på ett sätt som inte hade funnits annars. Det skulle nog varit svårt att kanske få en sån här turnering att fungera utanför liksom parenteten, om man säger, för det är en extrem lojalitet till liksom till brännbollsspelet och till varandra. Så ja, nej, jag tror inte det hade fungerat på så många andra ställen. Ikväll ska vi festa på priset, ska vi göra. Så då ska jag absolut duscha, göra mig lite fräsch. Och sen är det fest. Så det är absolut det. About Gabrielle, Celise, and all the desperate housewives, and I've been thinking about Mike Delfino and his gun. And I've been drawing patterns in my mind, but I can't fall asleep. And I've been counting all the sheep there is to count. No, I can't fall asleep, and that is why I am here with you tonight. Can you lend me a DVD box? Vi har tagit ut plankorna och lagt in dem inne i deras förråd. För att det är den balkongen där all ljudanläggning, all musik och sånt, där DJ-sarna var. Så vi behövde ta ut plankorna för att ha ut dem helt enkelt. Så vi får typ... Åh, vad jobbigt det kommer att bli. Vi får sätta dit dem igen sen. Men det löser. Det gör det.